Ja, nu sitter ni säkert och planerar inför semester. Vart ska vi åka och spela golf? Och självklart så tycker jag att ni ska komma och besöka oss här på Hulta Bollaby Golf Club. Resan när ni kommer till Hulta börjar här förstås. Och då möts ni först av det här fantastiska klubbhus som står bakom mig här. Färdigbyggt alltså 1923 och golfklubb har vi varit sedan 1972. Grymt fint klubbhus. Så följ med mig nu om resan runt Hulta. Vi börjar alltså i klubbhuset och sen ska vi ut på banan. Häng med! Ja, när man är väl in i det vackra klubbhuset så är din första besökspunkten det här. Och det är receptionen. Och nu har vi Elias som står bakom kassan där och väntar i massor av kunder idag. Och det första bemötandet på ett golfklubb, det är så viktigt. Och här med Elias och Axel som jobbar här inne, då får ni alltså en toppbemötande. Och all information som behövs alltså innan du går alltså ut för din golfrunda. Och när receptionen har stängt senare på dagen och på kvällskvist, då har du en terminal här på höger sida här. Och här kan ni alltså boka av din ankomst, swisha din green fee och få ut ditt scorekort. Ja. Här börjar resan. Ja, så efter incheckning och kanske en liten god fika så klart vill man gärna slå lite bollar innan man går ut och spelar på Hulta. Och en fördel med Hultas driving range är den ligger alltså i närheten till ettans tee. Står på 61,57 tee här och bakom mig har vi rangen. Så närheten till första tee, perfekt för ni som ska ner och slå lite golfbollar innan ni ska ut och uppleva det här fantastiska golf i herrgårdsmiljö. När ni väl kommer ut på banan, då har Hultas golfbanan väldigt mycket att erbjuda. Vi erbjuder alltså fyra stycken tees. Alltså vi har en 46 tee, en 51 tee, 57 tee och 61 tee. Så där kan du hitta en banlängd som passar just ditt golfspel. Och det är otroligt varierande golfhåls. Det är alltså en riktigt bra layout. Det finns inte två hål som är likadana. Bakom mig här lite signature hål, korthålet nummer 10. Och det finns flera som verkligen sticker ut när du kör din resan runt på den här underbara layout och underbara golfbanan. Nu ska vi titta lite närmare på två stycken hål här. Häng med! Ja, här står jag uppe på tee nummer 11 på Hulta. Och det här är verkligen en av våra tjusiga hål som vi har här ute. Det är bara 270 meter från 57 tee som jag står på här. Men det är otroligt vackert, alltså visuell bild du får från tee här. Inramar med lite två svåra bunkrar på vänster sid. Och sen som ni ser framme där, då har du en green som är omringad av vatten. Så bara 270 meter lång, men det kräver alltså en bra utslag. Så du lägger dig kvar med en längd som du kan hantera därefter in mot greenen. Och det här är en av flera stycken hål som vi har alltså upphöjt om man säger så. Vi har 11 här, också 4 och också 16. Fantastiskt vackert. Ska vi se om vi kan pricka fairway här nu från utslaget. För det är det viktigaste vi behöver göra här när vi ska spela det här hålet. Och den ska nog ligga helt perfekt. Kom ner där då. Jajamän. Ungefär 90 meter kvar till pinnen. Hål nummer 11, en riktigt tjusigt golfhål. Hål nummer 16 på Hulta, återigen så står vi ganska högt upp och får en underbar, alltså visuell upplevelse. Bara älskar den här hål alltså. Bara 305 meter lång, kräver förstås att få bollen på det finklippta. Sedan börjar det stora utmaning, då ska du in på en green som täcks halva med alltså en stor vattendamm där. Just nu idag till höger sid så sitter flaggan bakom vattnet, så inte alldeles enkelt att få bollen nära pinnen. Men det är det vi vill ha när vi spelar golf, en utmaning. Men det är så vackert när man tittar fram här, man blir bara glad. Så är det. Nu ska vi se om vi kan pricka fairway här. Kör vi en liten fade här tror jag. Det känns som dagens slag här.
Åh, den är så bra. Perfect. Mitt i, ungefär kanske en, ja, 85-80 meter kvar till pinnen därifrån. Då ska vi nu göra birdie här. Hål nummer 16. Fantastisk golfhål. En stor fördel när du spelar alltså ute på Hult är, vi har inga höga ruffar alltså. Här ligger ungefär, vad ska vi säga, 45 meter tills mitten på fairway där borta på hål nummer 16. Och är alltså en bra bit ut i ruffen här. Men som du ser, bollen är lätt att hitta och förhoppningsvis någorlunda lätt att även slå härifrån. Där kommer den. Klara dammen precis. Så ruffarna, det är alltså alltid lätt att hitta golfbollen. Och det är just att spel, pace of play är någorlunda bra här ute. För vi har som sagt inga höga ruffar. En klar fördel när du spelar här på Hulta. Par tre hålen på Hulta är också väldigt rolig. Fyra stycken såklart, ungefär som vanligt på en 72-banan. Och alla fyra är helt olika i sin karaktär. Ingen av de fyra är särskilt lång. Det innebär att du klarar av allt så förhoppningsvis så får bollen in på green på ett slag. Men det är riktigt kul alltså med bra variation på en golfbana. Och det kan jag verkligen säga. Detta har vi på Hulta Bollebygd Golfklubb. Hål nummer 17 här. Lite vänster. Det blir en birdie putt, men det blir en lång birdie putt. Ja, det är korthållarna på Hulta. När man är väl på 18:e hål, då är resan nästan slut runt på Hulta. Och vad kan vara vackrare än den här inramningen? Det måste alltså vara en av de bästa i hela Sverige. Du har det magnifika klubbhuset på vänstra sid. De stora fina pelaraspen till vänster om greenen. Och allting är bara en inramning för att dö för. Helt underbart. Och du vill såklart inte att resan ska ta slut. Nu ska vi se om vi kan slå ett slag här fram mot greenen. Par 5, hål nummer 18. Andra slag här. Den ligger precis kort vänster om greenen. Ligger bra där. Men det är klart, man längtar egentligen efter att spela igen direkt efter man har gått de här 18 hål. Men vi har ett hål kvar och det är hål nummer 19. Häng med på den. Ja, och till slut den 19:e hålet. Och det 19:e hålet på en golfklubb. Det är faktiskt en av de viktigaste ställen ni kommer att besöka. Här med Peter Åkerlund och Kiran tillsammans och deras personal kan vi erbjuda er alltså en fantastisk sortiment. Alltså dagens är helt underbart. Serveras från 11:30 till 16:30 varje dag. Och sen under helgen så har vi alltså helgmenu. Och jag kan varmt rekommendera ett besök hos Peter och Kiran här i restaurangen. Det är ett perfekt avslut till din golfrunda. Ja, golf i herrgårdsmiljö avslutas med en kopp kaffe här ute på Hultas underbar terrass. Och jag kan verkligen rekommendera en besök på Hulta här nu när ni börjar planera er semestergolf och ni ska ut och resa runt i Sverige och spela golf. Kom hit till Hulta Bollebygd Golfklubb. Det är verkligen golf i herrgårdsmiljö. Varmt välkommen till Hulta.